Vi har inte valt någon modell, utan vi körde ett specialhus. Och det var ju för att tomten är lite speciell. Det är som en tårtbit. Det är som en tårtbit. Så vi ville rita ett hus som passade in på tomten. Och då var specialhus perfekt. Plus att vi också, eftersom det här är det andra huset vi bygger, så hade vi rätt mycket liksom, tankar på vad vi vill göra. Och då är det mycket bättre att köra ett specialhus, för då får man ju precis som man vill. Nej, men det mesta är klart, så att vi har jobbat på bra. Ett år och några månader. Ja, precis. Så om man tar från när vi köpte tomten, så är det 1 år och några månader. Från bygglovet är det mindre än 1 år. Då är det typ 8 månader, kan man säga. Det vi gjort själva är ju tomten. Alltså fin planering av tomten och gräs och buskar och plantering och sådana saker. Peter, du har ju byggt poolen. Ja, precis. Poolen. Jag har inte grävt gropen, men den fick en grävare göra. Och sen så fick vi hjälp med gjutningen. Men sen så har jag byggt själva poolen. Ja, den har jag byggt själv med en kompis. Så hela poolväggen och mattan och hela pumpsystemet som går in i garaget. Jag har faktiskt hjälpt till att dra rör. Ja, du har hjälpt till. Ja. Det här är, eftersom det här är vårt andra hus vi bygger, så har vi lejt bort så mycket vi kan. Ja. För vi vet hur jobbigt det är då. Och behöva flytta och bygga samtidigt. Vi har inte hållit budgeten, men det visste vi om att vi inte skulle göra. Så vi tog även höjd för att vi inte skulle... Den höll vi inte heller. Så, men... Ja, vi sa till banken att det kommer kosta så här mycket, ja. fast kalkylen var mycket lägre. Ja. För att vi visste att vi kommer bränna kalkylen. Det lärde vi oss första gången vi byggde att... Man ska ungefär, när man räknar med allt man tror det kommer kosta, så ska man lägga på 10% ungefär, 10-15%. Ja. Då kommer man nog ha slut 20 visen. Skulle jag säga. Nej, inte 20. Några tips som vi har kommit på det här huset som vi byggde, det är ju om man gillar det med solpaneler som vi då som tillval. Det känns ju bra i hjärtat att när man bygger en pool som tar energi och värme upp, så sätter man dit solpaneler som då producera energi, så blir det ju ett miljövänligare alternativ än att bara bygga. Just med planlösning och alltså invändigt att man mäter, alltså tänker till, för det gjorde vi också ganska mycket, att vad är det vi vill ha plats för? Alltså vilka utrymmen använder vi? Vart ska de, alltså så att de är tillgängliga och att det funkar i ens vardag. För det är också sånt där, vi valde till exempel mycket mer förvaringsutrymmen i det här huset som är vårt andra hus. Och det har ju varit otroligt värt. Vi prioriterade bort bastu för att ha mer sån kläkammare och sånt där. Och det är ett bra och tips. Och sen också, vi mätte liksom, okej, hur blir den här väggen? Kan vi ställa en så här stor soffa? Ja. Så att man liksom, okej, vilka möbler vill vi ha? Får de plats i de utrymmena vi har ritat? Så att man kan typ ställa sig och mäta, bara lägga ut plankor ute på sin tomt som man har idag. Och så här, okej, kommer det här bli bra om vi står i det här rummet liksom och ska ställa en soffa här? Eller blir det tajt? Det är svårt att se på en ritning, så det är ett bra tips. Den här tomten är liksom, vad är den, 640? Vi hade, vår förra tomt var 1300 kvadrat. Det här är mycket skönare redan nu, mycket mindre tomt. Det blir bra då, man behöver inte jättestora ytor, utan det är lättare att hålla snyggt och rent och helt med en liten tomt. Så det är ett tips. Och sen dubbla diskmaskiner. Ja, det är bästa tipset från faktiskt våra snickare. Och jag tänkte så här, men hur mycket kan man behöva det? Och han bara, jo, men ta det bara. Ja, det var Victor på VA-rör, som han som byggde vårt hus. Ja. Han tipsade, han sa så här, ni ska ha dubbla diskmaskiner. Ja. Jag bara, fan vad bra, tänkte jag. Gilma, lite onödigt kanske. Det är onödigt. Ska vi verkligen lägga, det kostar ändå 5-6 tusen till liksom, plus installation. Helt klart värt. Varje dag tänker jag att det är värt. Så två diskmaskiner. Mm. Ni kommer supertips. Inte tro det först. Nej. När ni har haft två diskmaskiner, då kommer ni bara, de var så jävla smarta de som sa det där. Sen gillade jag det här i badrummet uppe, så har vi dubbeldusch och badkar. Och då var ju förslaget från byggaren att bygga upp badkaret på en liten klack. Det hade inte jag tänkt på, och det har varit väldigt snyggt. Och så mycket så här bra tips från byggarna och även från säljaren också. Platsbygga saker, ja. Som vi har byggt en platsbyggbänk vid fönsterna på övervåningen, och den bad du också snickarna bygga innan man flyttar in, så är det perfekt. Det blir inte så mycket dyrare att platsbygga saker, så det kan vi ta med er, att skulle vi kunna platsbygga något, man kan platsbygga en säng, man kan platsbygga underredet i garderober, man kan platsbygga som vi gjort då, bokhylla som då smälter in i väggen. Det blir en annan finish om man gör det än om man liksom köper möbler och bara ställer dit. Då ser det dit ställt ut. Platsbyggda garderober, också ett bra tips, blir väldigt snyggt.
Ja. Ja, men det är några tips som jag hoppas ni har nytta av. Får säga en sak som du är mest nöjd med. En sak som jag är mest nöjd med, det är väldigt svårt. Jag vill säga två saker. Okej, säg en först då. Jag är jättenöjd med... Nej, men jag kan inte, jag måste säga fler saker. Nej, men mitt, ja, hundduschen måste jag ju få säga igen. Alltså jag hade inte tänkt säga det som första, men alltså hundduschen. En extra dusch. Men om de inte har hund så är det kanske ointressant. Vad är du mest nöjd med förutom hunddusch? Att vi valde till ett extra badrum. Tycker jag också var ganska kostsamt, men otroligt värt med två tonårs... flickor snart. Ja, det betyder att jag också får duscha, fast då i hundduschen. Ja, vi har tre badrum. En till Jill, en till vardera tjej och så får jag ta hundduschen. Ja. Det är så det blir när alla duschar. Ja. Men jag är också supernöjd med det mesta. Mest nöjd med poolen såklart. Ja, det är där jag är mest nöjd med. Den kunde varit lite närmare så man kunde hoppa från liksom balkongen ner i poolen. Jag är faktiskt väldigt också, måste jag säga, nöjd med våran... Han som hjälpte oss att rita, eller hon som hjälpte oss att rita huset. Mm. För att jag skickade bilder på, så här vill jag att baksidan ska se ut. Så här ska det se ut, det här som vi sitter och tittar på här. Och det var ju så här, inte helt klart att det gick att få den med tanke på hur tomten såg ut. Så att då hjälpte hon oss att rita det. Fiskaren har varit grymma, bra arkitekter. Flexibla, flexibilitet. Bra hus, liksom. Jättebra hus, bra standard, hög standard. Mm. Lätta att jobba med, så... Ja, de som bygger också superduktiga. Mm.